Det är få saker som har påverkat våra liv lika mycket som bilen. Den har gjort människor glada i alla tider och den har spelat en viktig roll i varje större samhällsförändring. Men passar den in i samhället som det ser ut idag? Är det acceptabelt att vissa av oss kan köra runt medan andra knappt har råd att ta sig fram överhuvudtaget? Måste glädje för några kosta andra människor livet? Att vi gör det mesta möjliga av våra liv idag, måste det medföra en lägre livskvalitet imorgon? På Renault tycker vi att det är dags för förändring. För oss innebär körglädje inte bara glädje för bilföraren. Det är något vi vill dela med alla runt omkring oss. För oss betyder säkerhet mycket mer än bara krockdockor som kastas omkring. Det betyder människor. Det betyder liv. För oss är den globala uppvärmningen mer än bara utsläppen som kommer ur avgasröret. Det är en fråga som vi ställer oss före, under och efter. Nu är det dags att lansera elbilen. Ett viktigt steg i bilens och människans fortsatta utveckling. Renault. Drive the change.